Ja, hjärtligt välkomna till det här seminariet om elförsörjning och skattenyttan i elförsörjningen. Vi har ju mycket diskussioner idag om den dyra elen och billigare lär den heller inte bli. Och hur ska vi nu förhålla oss till det här när vi tittar framåt? Det finns många beslut som behöver tas och vi måste också från politiskt håll se till att man tar ett ansvar för vår elförsörjning så inte en massa medborgare går i konkurs på grund av eller får lämna sina hus på grund av att man inte klarar av elräkningarna. Samtidigt som vi har brister i elförsörjningen så har vi också stora, väldigt fina satsningar uppe i norra Sverige, bygga batterier i Skellefteå och stålsatsningar uppe i Gällivare och Malmberget och i Boden-Luleå. Och de ska ju också ha el. Och på något sätt, när vi tittar på det här inom Kommissionen för skattenytta, vi får inte det här att gå ihop. Men för att belysa problematiken så har vi bett Christian Sandström som är biträdande professor vid Jönköpings internationella business school och jobbar också för Ratio att komma hit och belysa situationen. Hur ser det ut så vi får fakta på bordet? Och sen har vi två kommentatorer. Jan Blomgren, professor i tillämpad kärnfysik. Och Lina Håkansdotter som är ansvarig för samhällskontakter på H2 Green Steel. Och i och med det så sätter vi igång och efter sändningen så öppnar vi för frågor från publiken. Vi har med detta så presenterar då Christian sina forskningsresultat och beräkningar på energisituationen, vad vi behöver och vad vi inte har. Varsågod, Christian. Bra. Tack för det, Leif. Tack för möjligheten att komma hit och berätta lite mer om de här resultaten. Och ska vi se här om vi får igång klickar. Där, nu så. Och jag valde att sätta den här titeln, elektrifiering utan elektricitet. Hur går det till? Och det är någonstans en sammanfattning av den helhetsbilden man får när man börjar titta på hur den här ekvationen ser ut idag och vart ekvationen är på väg de kommande 20 åren. Så att jag kommer börja med att ta några ganska enkla beräkningar av hur hushållen kommer att påverkas på kort sikt, alltså nästa år. Och efter det kommer vi gå in på lite hur det ser ut framöver med elförsörjningen. Så om vi nu går vidare här och klickar. Ja, det kan du göra. Tack. Så. Hur påverkas hushållen av elkrisen? Orsakerna till att vi befinner oss i den här situationen. Och sen lite granna om denna elektrifiering då. Nu ska vi se. Och första, här har vi då tre stycken olika beräkningar av hur hushållen kommer att påverkas. Här har vi en familj i villa med två barn, 2 och 5 år. Kostnadsökning 2021 till 2023. Och vi ser här vad det rör sig om. Vi har alltså egentligen bara tagit tre stycken saker som där vi tänker att priserna kommer att gå upp. Det är bilkostnader, det vill säga drivmedel. Det är ränta och amorteringar, den grå, och sen är det den ljusare stapeln längst upp som är uppvärmning och el. Och
Jag ska gå igenom sen lite vilka antaganden som ligger bakom de här beräkningarna. Men i det här fallet då med en villa i Höganäs, då är det en kostnadsökning på 8 600 kronor per månad. Det är ganska mycket pengar för många, tror jag. Om vi nu tar en familj som istället bor i en bostadsrätt och har barn på 2 och 5 år. Det gäller ju inte mig här, för mina barn är 3 och 5 år. Så ser vi nu att det rör sig om en kostnadsökning här på 5 300 kronor i månaden. Och här har vi då avgift, uppvärmning, el, ränta, amorteringar och bil. Nu tar vi nästa då. Vi tar ett pensionärspar i villa och räknar på dem. Och de får alltså 4 900 kronor mer i månaden i kostnader. Och det betyder, om vi lägger in ungefär var nettopensionen skulle ligga för ett par, så hamnar de på att de går med förlust varje månad med ganska många tusenlappar. Och det är ju inte hållbart för företag i det långa loppet, och det är ju inte hållbart för hushåll heller. Hur är då de här beräkningarna gjorda? Är de konservativa? Är de vad ligger bakom? Så att det som ligger bakom här, det är Swedbanks typhushåll, och det är de väldigt duktiga på att ta fram olika hushåll, vad de har i regel för typ av ekonomisk situation, inkomster, kostnader och så vidare. Och det vi har antagit här då är att drivmedelspriserna går från 15 kronor 2021 då till 25, en ökning med 70%. Vi har räknat med ett elpris som går upp 275% från 80 öre till 3 kronor per kilowattimme, och det är ganska konservativt givet var elpriset är idag och givet att det än så länge bara är augusti och vi är på väg mot vintern. Vad vi ska ha med oss här också, det är bara 3 faktorer vi har tittat på här. Vi har inte tittat på ökningen i livsmedelspriser alls. Och en orsak till det är att man kan tänka att när KPI går upp, så kan vi också se att kanske är det så att löner också kommer att gå upp med tiden, och att de två skulle väga upp varann. Det är inte självklart att det kommer att vara fallet heller. Det kan mycket väl vara så att livsmedelspriserna blir högre, men lönerna följer inte med upp. Så summa summarum, det här är konservativa beräkningar som ändå måste man säga stämmer till eftertanke. Om vi nu tittar på det svenska elsystemet, så finns det mycket att säga om det, och många har sagt mycket i debatten hittills. Här har vi en illustration som jag tycker talar om en del vad det är som har hänt. Det här är alltså den totala elproduktionen 1998, 2016 och 2021. Och jag blev nog förvånad när jag såg det, att det var 0 terawattimmar som kom ifrån vindkraft i det svenska elsystemet så sent som 1998. Och det är sen uppe på den mörkgråa här, är alltså uppe på 15 terawattimmar 2016. Så att under den här 18-årsperioden går vi till 15 terawattimmar. Och sen går vi upp till 27 terawattimmar på vindkraft fram till 2021. Så att det är alltså en fördubbling på bara 5 år, om vi ställer det här i relation till den ökningen då som har varit tidigare. Så att det är en accelererande introduktion av vindkraft i systemet här vi har att göra med. Och om vi nu tar den bilden som Leif började med att visa, så såg vi ju lite att vinden är mindre pålitlig. Och det är en orsak till att det ser ut som det gör. Sen vet vi alla att det finns många andra aspekter av det här. Det finns Ukraina, det finns Tyskland, tysk energipolitik och så vidare. Men vi kan konstatera här att vi har ett elsystem som är ur funktion i bemärkelsen att det är kostnader som skenar för företag och för hushåll. Och parallellt med detta så har vi under en lång tid nu talat om elektrifiering. Och där någonstans börjar man fundera på hur det här egentligen går ihop. Och om vi nu tar
Vad vi har är alltså samma grafer här då som tidigare för 1998, 2016 och 2021. Så vad vi ser nu är att totala elproduktionen och elanvändningen i det svenska elsystemet, den är ganska konstant under en lång tidsperiod. Och nu har vi då enligt energiföretagens scenario för år 2045, det är långt in i framtiden, men de talade där om att det kan vara så att vi ska upp mot 310 terawattimmar. Alltså nästan då en fördubbling om vi producerar 160 terawattimmar i dag. Och den fördubblingen då behöver vi börja tänka på redan nu. Om saker ser ut som de gör. Och om vi nu bryter ner där så att de här siffrorna kommer då ifrån energiföretagen. Och där har de ju två stycken scenarier där det ena är lågt och det andra är högt. Och där borta har vi då 2019. Vad är det då som kommer att ändra sig, som kommer att öka? Jo, vad vi ser är ju den orangea här i mitten, det är alltså transporter. Man brukar säga att 12 terawattimmar ungefär så har vi elektrifierat bilflottan. Och drygt 20 så har vi elektrifierat hela fordonsflottan i Sverige. Men det är inte den stora ändringen. Om vi tittar på både det låga och det höga scenariet här så är det alltså elektrifiering av industrin som ska ta en så stor del av den här ökningen då i anspråk. Och låt oss titta på de här mängderna, de här storheterna så att vi får en uppfattning om de här relativa då proportionerna. Och det som är då att LKAB ska använda sig av, de ska göra järnsvamp. Det är alltså 55 terawattimmar man räknar på där. SSAB 15 terawattimmar, H2 Green Steel 12 terawattimmar, och om vi summerar de här så blir det där 82 terawattimmar, och det är då motsvarande ungefär Finlands nuvarande energianvändning. Så att enbart de här satsningarna, och sen har vi alltså fordonsflottan, vi har en del andra saker ovanpå det, enbart detta är att vi ska ha ett nytt Finland i elproduktion fram till 2045. Här har vi ett annat sätt att jämföra. Skåne 12 terawattimmar, Sveriges bilflotta 12 terawattimmar, ABB i Sverige 1 terawattimme. Nu är det så att ABB är ett globalt bolag med väldigt många av sina anställda utomlands. Danmark är 32 terawattimmar. Och här har vi, om vi börjar ställa de här i proportion till några andra företag. SSAB i dagsläget är då 4,7 terawattimmar. Stora Enso är då störst idag. Det kanske därför heter Stora Enso, vad vet jag. 11 terawattimmar, Volvo 1,1 och så vidare. Så att här får vi lite grann vilka storheter vi har att jobba med. Och låt oss nu fundera på varifrån detta ska komma. Så om vi nu tar enbart den här stålsatsningen, och som sagt, det är ju mycket annat ovanpå här också, fordonsflottan och en del andra initiativ. Och så ställer vi det lite i relation till elproduktionen i Norrland. Så här har vi alltså vatten är det röda och vind är det gråa för fyra stycken län i Norrland. Och sen har vi, om vi summerar de här länen, då är vi uppe på 57 terawattimmar för vattenkraften i de här fyra länen. Ganska jämnt fördelat. Och 12,5 på vindkraften idag. Okej, vi kanske skulle bygga ut älvarna då. Ja, enligt de kalkyler som ligger så bygger du ut vattenkraften det sista som går i Norrland. Då är det ungefär 14 terawattimmar till. Så det finns inte jättemycket mer att hämta där uppe, och det, politiskt är det nog ganska sensitivt att göra det dessutom. Så att någonstans elektrifiering är bra, och det är bra om det går att ta bort fossil användning av energi. Men det krävs elektricitet. Det är väl den bärande slutsatsen här. Så, jag sammanfattar kort här. Elpriserna
och vad vi nu får säga är någon typ av stagflation kommer påverka hushållen. Vi ser en stor skillnad 2021 till 2023. Elsystemet i Sverige, men även i Europa, bör tilläggas, befinner sig i någon typ av strukturell kris. Och ofta är det kanske så att de här strukturella problemen, de blir synliga när det kommer en extern chock, en invasion av Ukraina och så. Men det finns ett systemproblem under detta. Samtidigt har vi då långtgående ambitioner om elektrifiering av såväl fordonsflottan som industrin. Och frågan här egentligen som jag ställer mig när jag tittar på det här, det är: hur går det att ha elektrifiering utan mer elektricitet? Och vilken är planen för att få till den? Detta om detta. Jag känner mig ganska klar där. Ja. Okej. Då fortsätter vi och kommer in på en av de stora, inte den största elkonsumenten, potentiella. Lina, hur ser ni från H2 Green Steel på inputen av el i processerna? Ja, tack. Tack Leif, tack Christian och tack för inbjudan till att vara med på det här seminariet. Tack för att ni lyfter den här viktiga frågan. Elförsörjningen är en otroligt viktig fråga för Sverige. En ännu viktigare fråga nästan för mitt bolag såklart, som kommer vara väldigt elintensivt. Vi är också påverkade som privatpersoner av den här frågan just nu väldigt mycket, så den är superaktuell. Och jag tycker det är bra att ni lyfter den. Jag är lite ledsen på att rapporten inte har mer svar. Den ställer mycket frågor. Men då får vi väl komma hit och diskutera. Jag tror att både jag och Jan har en del åsikter och synpunkter på som kan vara del i svar i alla fall. Jag skulle vilja börja lite historiskt. Varför har vi ett elsystem? Varför ser det ut som det gör i Sverige? Varför har vi storskalig vattenproduktion, vattenkraftsproduktion i norr, storskalig kärnkraftsproduktion i söder, ett väl utbyggt stamnät däremellan och nu massa vindkraft? Hur kommer det sig? Jag skulle vilja säga att det är politiken som har sett till att vi har det så. Fram till 1996 var det ju en reglerad elmarknad, mer eller mindre. 1996 avreglerades den. Så vi har alla kollektivt i samhället hjälpt till på olika sätt att bygga ut det system som vi har idag. Det är en viktig grundplåt tycker jag att ta med sig in i vidare diskussion. Hur ska det se ut framåt och vem är det som ska göra vad? Varför har vi gjort det här? Ja, det jag skulle vilja säga, och nu har jag inte intervjuat alla politiker som var delaktiga på den tiden, men det har i alla fall varit en viktig grund på att man har velat utnyttja de råvaruresurser som vi har i landet. Mycket skog, mycket malm, mycket vatten. Och de har också givit väldigt mycket nytta till Sverige i form av exportintäkter, bidrag till handelsbalansen, sysselsättning, leverantörsleden har utvecklats och vi har också kunnat bygga ut i glesbygden samhället. Så vi har fått väldigt mycket nytta, mycket bang for the buck i de pengarna som vi har satsat som medborgare. Det här är ju någonting som jag ser kommer fortsätta framåt. Det bolaget som jag företräder, vi kommer bidra till att ännu mer dra nytta av elektrifiering, skapa ännu mer sysselsättning, exportintäkter, dessutom klimatnytta. Och det här är en viktig del som man måste ha med sig när man tittar på, ska vi göra det här? Det är många röster som hörs i debatten, eller inte många, men några röster som hörs i debatten som ifrågasätter huruvida det här är bra eller inte. Vi kommer använda jättemycket el. H2 Green Steel, vi pratar om 10 terawattimmar när vi har vår första produktion, fas 1, igång 2025. Så det är ju väldigt stor del. Men vi kommer inte bara använda el. Vi kommer bidra till ökad sysselsättning lokalt, som också kommer hjälpa till att skapa skatteintäkter, bygga välfärd, infrastruktur lokalt i landet. Vi kommer bidra till handelsbalansen. Exportvärdet kommer öka med 30 miljarder. Det är inte lite pengar. Och vi kommer också se till att minska de globala utsläppen av koldioxid. De beräkningar som vi gör är upp till 3,6 miljoner ton koldioxid per år i minskade globala koldioxidutsläpp. Så vi får mycket nytta för de här 10 terawattimmarna som vi ska investera.
Det var min inledning. Nu kommentarer på din rapport, Christian. Jag uppfattar den här rapporten som två delar. Det var också väldigt tydligt när du presenterade. Det ena är hushållens situation nu, framåt i vinter och i vår. Och det andra är elsystemets utveckling och hur de här hänger ihop. Jag förstår inte riktigt kopplingen i rapporten när jag läser den. Jag tycker de är väldigt viktiga var och en för sig, men jag förstår inte riktigt hur de hänger ihop. Om vi börjar med den första, det som händer för hushållen i Sverige idag och framförallt hushållen i södra Sverige, det är djupt problematiskt. Och jag skulle vilja säga att de här siffrorna som ni har räknat på, de skulle jag säga inte, de stämmer tyvärr inte. Inte när det gäller elprisutvecklingen. När vi ser nu de långa kontrakt som handlas på börsen idag, de är på 6 kronor per megawattimme. Och då är det inte, jag vet inte om dina siffror innehöll skatt och moms som vi privatkonsumenter betalar också. Så priserna för slutkund är ännu högre. Det kommer vara jätteproblematiskt. Många hushåll kommer få elräkningar som de absolut inte kommer klara av att betala. Det är ett problem som måste adresseras. Och det är någonting som politiken måste ta tag i. Och att vi har en energipolitik som har bidragit till att sätta oss i den här situationen, det håller jag också med om. Det tycker jag står tydligt i rapporten. Vi har inte haft en energipolitik som har tagit ansvar för att vi ska ha ett system som levererar som helhet. Både på försörjningstrygghet eller konkurrenskraftig prissättning. Fossilfriheten har det levererat på, men man har inte tagit ansvar för helheten. Så det är ju problematiskt. Jag skulle vilja säga att det handlar inte bara, fokus i rapporten är väldigt mycket på kärnkraften som är en viktig del i det här. Att vi har stängt ner planerbar elproduktion i södra Sverige har lett till de priser vi ser i södra Sverige idag. Men vi har också haft en väldigt stor utbyggnad av kablar till kontinenten och en brist på utbyggnad av kablar upp till norr. Och det har också hjälpt till att bidra till den här situationen, och det tycker jag inte riktigt kommer fram i rapporten överhuvudtaget. När det gäller den här andra delen av rapporten då, elsystemet, så har jag väl en hel del frågetecken. Jag håller med om de första slutsatserna. Men till exempel nu på slutet här så visade du en graf om hur elproduktionen ser ut i Sverige, sa du. Så här ser det ut nu. Och så var det siffran från 2020. Och då stämmer ju inte det. Vindkraften har ju expanderat otroligt mycket bara de senaste 2 åren. Och det investeras just nu, det byggs just nu ännu mer. Så jag skulle säga att det är 10 terawattimmar mer vindkraft i norra Sverige än det som du hade på din stapel där. Och de kommande 2 åren så kommer ytterligare 10 terawatt. Så att vi har inte riktigt den dåliga situationen som den här grafen visar upp. Och jag vet inte riktigt varför man väljer att göra så. Det är bra att ha den fakta som faktiskt är på bordet när vi för en diskussion som utgångspunkt. Det står vidare i rapporten, och nu vill jag citera: en ökning av elanvändningen i Norrland riskerar att vara oförenlig med ett stabilt elsystem i norra Sverige. Och här skulle jag också vilja, och här får gärna Jan också då säga, som är väldigt bra på det här med elsystem. Jag är civilingenjör i kemiteknik, så det är inte min expertis just elsystemet. Men norra Sverige har vi ungefär 60 terawattimmar vattenkraft i. Vattenkraften är en fantastisk regulator. Att vi inte skulle klara av att ha ett stabilt elsystem i norra Sverige, även om vi ser en kraftig utbyggnad av vindkraften, det skulle jag säga är väldigt otroligt. Så jag håller inte med i den slutsatsen. Sen, sak som jag sa tidigare, så saknar jag det här med överföringsförbindelserna, kablarna till omvärlden och hur de påverkar, och bristen på utbyggnad inom landet. Det står om vätgas som lagringsmedel. Vi ser i framtiden att vi kommer ha väldigt mycket vindkraft. Ett sätt att kunna hantera vindkraften är att vi har vätgas som lager. Mitt företag, vi kommer producera fossilfritt stål med hjälp av vätgas. Vi kommer inte ha några stora lager. Vi kommer ha lager på 1-2 timmar som vi kan hjälpa till och stabilisera elsystemet med. Men de andra projekten som du nämnde, LKAB till exempel, de tittar ju på veckolager. Det nämns i rapporten att verkningsgraden är 60%, vilket ju inte alls stämmer. Om man producerar vätgas av elen och sen tänker sig använda den vätgasen för att göra stål. Om du ska ta tillbaka den till elsystemet så är det så låga verkningsgrader. Men det är det ingen som tittar på egentligen idag. Så det är också lite... Det är förvanskning av fakta, tycker jag faktiskt att det är.
Sen förstår jag inte de här jämförelserna som görs. Varför jämför vi Sveriges framtida elanvändning i industrin med Finlands nuvarande elanvändning i industri, eller totalt? Och det är väl en kritik mot hela rapporten som sådan, att den behandlar bara Sverige. Det finns ett legitimt skäl att titta på hur det ser ut i Sverige, hur vi påverkas, men vi lever inte i ett vakuum. Vi har kopplingar till vår omvärld, och vad andra länder gör påverkar oss, både positivt och negativt. Och den här med elektrifieringen och koldioxidutsläppsminskning, det är en trend som vi ser över hela världen. Vi ser att de flesta länder i EU planerar en fördubblad elanvändning. Så att Sverige nu ska öka sin elanvändning, det kommer Finland också göra. Det blir en konstig jämförelse, tycker jag. Man tittar också på dagens elproduktion och relaterar den till vad vi ska använda i framtiden. Precis som att marknaden inte skulle driva fram. Och det är väl en tes, din sista fråga. Hur ska vi klara av elektrifiering utan el? Vi ser ju jättemycket investeringar i el. Om du tittar på Energimyndighetens kortsiktsprognos som kom nu i somras, så prognostiserar ju de mer än 20 terawattimmar ökad elproduktion till 2025 i landet. Svenska Vindenergi har också jättebra statistik på hur vindkraftsutbyggnaden specifikt ser ut på olika elområden i Sverige. Så jag tycker det blir tendensiöst att jämföra äpplen och päron på det sättet som görs i rapporten. Så, mina slutsatser. Jag tycker att den här rapporten har mycket brister. Jag tycker att ämnet är så viktigt, så jag är ledsen för det. För jag tycker verkligen att det är viktigt att prata om det här. Och vad är det för lösningar vi behöver framåt? Det är nästan så att jag uppfattar som att elektrifieringen och dess bidrag till klimatomställningen ska uppfattas som något negativt. Det är en fantastisk möjlighet vi har, som vi inte bara ser i Sverige utan som vi ser globalt. Så det är viktigt att vi möjliggör det. Att vi har haft ett bristfälligt politiskt ansvar för elförsörjningen, och det är det som vi ser idag. Det borde ju vara den självklara slutsatsen från rapporten, men också då att ta det vidare. Hur vill vi att politiken ska ta ansvar framåt? Lite förslag till den tillträdande regeringen, för de behöver verkligen hjälp i den här frågan, och det är inte enkelt att säga vad det är vi ska göra. Men lite mindre peka skuld bakåt och lite mer positivt vad som kan göras framåt. Jag ska avsluta med att Sverige, vi har en fantastisk möjlighet att bidra till klimatomställning, och mycket, mycket mer än att bara dra ner våra egna utsläpp till noll. Här handlar det om att bidra globalt med tekniskt kunnande, med att utnyttja de fantastiska förutsättningar vi har till fossilfri elproduktion, som gör att vi kan producera andra industrivaror, råvarubaserade industrivaror, och sätta på en världsmarknad. Och den här chansen måste vi ju ta. Det är det enda rätta. Det tycker också majoriteten av svenska folket när man tittar på opinionsundersökningar. Jag är jättestolt över att jobba på ett företag som faktiskt gör nytta på riktigt. Som alldeles nyss har fått tillstånd att börja bygga. Igår publicerades det nyhet att vi har dragit in våra 2 miljarder i vår första B-runda. Så att det finns kapital, privat kapital, som vill göra den här. Vi har sålt 60% av vår produktion redan innan vi har börjat bygga fabriken. Det här är inte om, det är att det kommer hända, och vi är redan på väg. Och vi ser inga hinder i den här utvecklingen. Det är något som vi ska alla vara stolta över. Tack! Ja, tack Lina. Det kommer en diskussion efteråt. Ja, Jan, hur ser du på detta och det Christian har presenterat här om elförsörjningen? Ja. Jag tänkte säga att det som finns bakom dig här, det tog vi ut. Det visar stabiliteten hos vattenkraft, kärnkraft och vindkraft. Mm. Och det är också en viktig bit i det här. Mm. Gamla gubbar som jag har ju en tendens att avvika från ämnet, och nu tänker jag göra det. Men gå inte hem, därför att det kommer tillbaka då så småningom. Inom svensk energipolitik i vid bemärkelse har vi pratat alldeles ofantligt mycket om hur vi ska göra el. Vi har pratat lite grann om hur vi ska använda den, och den diskussionen ökar ju nu då. Men vi har pratat väldigt lite om hur den ska komma från produktionen till användaren. Och el är en väldigt komplicerad trepartsdans. Det är tre som ska dansa tango tillsammans. Allt det där måste vara i balans i varje ögonblick. För det finns inga buffertar i systemet, och vi kan inte lagra el
det här när man använder ordet ellagring så betyder det egentligen att vi använder el för att tillverka någonting som vi sen använder för att tillverka ny el då. Så det här måste stämma, och folk som jag brukar ofta säga måste stämma varje sekund, men det är en skönmålning. Det är egentligen varje tusendel sekund det ska stämma, precis alltihop. Det svenska elsystemet, vi har några tusen platser där vi matar in el i systemet. Vi har en bra bit över 10 000 platser där vi har vägkorsningar, där vi kopplar om på olika sätt och vis, transformatorer, kopplingsstationer och liknande. Och vi har bokstavligen många miljoner punkter där vi tappar ut energi i systemet och gör någonting. Mm. Och allt det där ska stämma varenda givet ögonblick. Hur får man till det då? Jag kan notera att ganska många har någon slags mental bild av att det här är som vatten. Man häller i lite vatten och så rinner det dit bort. Man tror på något sätt att om vi gör el här borta så kommer den att hitta sin användare utan att vi behöver göra någonting. Men så är det faktiskt inte. Utan för att elen ska flöda dit vi vill ha den så krävs det väldigt många olika tekniska justeringar. Jag ska inte tråka ut er med att nämna sånt där som rotorvinkelstabilitet, frekvensstabilitet. Det är massvis med fina ord. Som såna här som jag tycker är kul då. Men det ni ska ha klart för er är att förutsättningen för att vi ska kunna få fram elen från produktionen till användaren, det kräver många dyra och komplicerade justeringar. Och alla elsystem i hela världshistorien har varit byggda på att större delen görs utav stora och tunga generatorer. Och det spelar roll att de är stora och tunga. Därför att det faktum att man har en stor och tung generator, till exempel Harsprånget, vårt största vattenkraftverk räknat på effekt, det är bra många ton som snurrar där va. Oskarshamns 3, vårt största kärnkraftverk, det är alltså storleksordningen 1000 ton som sitter på en järnaxel som är en halv meter tjock. Och där sitter först en lågtrycksturbin som är stor som en friggebod, och det kommer det tre lågtrycksturbiner som är stora som svenska villor, och sist sitter en generator som är som ett attefallhus ungefär, och allt det där snurrar med en hastighet 25 varv i sekunden i den här grunkan. Turbinbladen är nästan så att de går igenom ljudvallen, det är nästan ljudbangar i hallen, inte riktigt, och det är någon som har tänkt här vid konstruktionen. Det är en enorm upplagrad energi som sitter där. Och det här hjälper till att stabilisera elnätet. För det här är kopplat trögt till elnätet. Så om något litet vattenkraftverk eller en vindsnurra eller ett åsknedslag i en transformatorstation förändrar någonting i nätet, då måste det släpa med sig hela denna jättekoloss som håller på att snurra. Så vi har alltså ett antal sådana i elnätet, och de är oerhört viktiga. Men också för att få elen, det här är bara för att få det stabilt, men sen är det också att för att trycka elen till rätt plats, så har vi något vi kallar för reaktiv effekt, strunt över vad det är för någonting, men den reglerar vi med hjälp av generatorerna i de här stora och tunga anläggningarna. Medan i de små och lätta anläggningarna, där har man inte de justermöjligheterna. Så att man kan inte ta en stor anläggning, skrota den och bygga massvis med små anläggningar och få samma effekt. Man kan få lika mycket total mängd energi över året, ja. Men man tappar förmåga att styra elen dit man vill ha den. Det är alla sätt att göra el inte likadana. Det här är inte en skönhetstävling där det bara är en fråga om tycke och smak, utan de har olika teknisk funktion. Det här stökar till det. Om ni undrar varför det är så mycket billigare el i Norrland än i Mellansverige, så är det bland annat för att vi har lagt ner halva kärnkraftflottan i södra Sverige. Nu är det så att folk som jag blir ofta anklagade för att vara kärnkraftentusiaster, och i mitt fall är väl inte det helt fel. Men det intressanta här är inte att det är kärnkraftverk. Det är att det är stora och tunga generatorer. Hade vi haft stora vattenkraftverk i södra Sverige, då hade vi inte behövt kärnkraftverk för att stabilisera elnätet. Hade vi sagt att det är okej att bygga kolkraft eller fossilgaskraft, större delen av världens länder har ju det som mer än halva sin elproduktion. Och de fyller samma effekt, det är stort och tungt och det stabiliserar och det hjälper till att styra elnätet. Men nu har vi ju i Sverige haft den goda omständigheten att vi hade det vita kolet i form av vattenkraften. Och sen byggde vi då det som heter atomkraft på 60-talet, idag kärnkraft. Vi behövde inte använda stora mängder fossilkraft för att få det här stabila elnätet. Men efter nedläggningen av halva
flottan till antalet av kärnkraftverk. Vi hade ju 12 som mest, nu har vi 6 stycken i drift i Sverige. Nu har vi tappat justermöjligheter. Och det är det som gör att vi får inte ner elen från Norrland ner till Mellansverige lika effektivt som förut. Och det handlar inte om att det är brist på kablar. Den överföring vi har, linjen från Harsprånget till Hallsberg som driftsattes 52, det var världens största elöverföring på den tiden, den går inte på full fart längre. Och anledningen till att den inte gör det, det är inte att vi inte har el att skicka i den eller att kabeln har ruttnat eller någonting sånt. Grejerna är i helt okej skick. Utan problemet är att när strömmen ska komma fram till södra Sverige, då har inte vi de stabiliseringsverktygen längre. Vi har tappat den möjligheten. Och det gör att stackars Svenska kraftnät nu som ska köra hela det här systemet, då konstaterar de att om vi bränner på med full effekt ner till södra Sverige, om det händer någonting, blixten slår ner någonstans eller så, då får vi en snabb spänningsförändring i elnätet. Då är det risk att hela elnätet rasar i södra Sverige med konsekvenser som ni inte ens vill tänka på. Så av säkerhetsskäl så drar man då ner överföringskapaciteten. Så den här får inte gå på full fart. Där har ni det. Och det här slår igenom sen ytterligare. Att när vi la ner Barsebäck runt sekelskiftet, då sa man, ja men vi bygger en överföring från Mellansverige och ner till Skåne för att kompensera för det hela. Och den blev klar 24 år efter beslutet. Nu är den igång. Den har aldrig gått på full fart. Den går typiskt mellan halv fart och 2/3 av vad den är ritad för. Därför att när man ritade den, då hade vi 10 kärnkraftblock i södra Sverige. Då hade vi en hel del justermöjligheter kvar. Barsebäck var inte jätteviktigt på den punkten. Men under den tid man byggde den så la man ner 4 till. Nu har vi våra 6 kvar. Och det gör att den går inte att köra full sula. Och det är alltså inte för att den är felbyggd i sig, utan det är för att miljön är sån att vi törs inte trycka på full fart. För får vi någon liten glitch där, då kan hela Skåne rasa. Här har ni mycket av problematiken i svensk elsituation. Och det här har i sin tur gjort att, nu kommer vi tillbaka till Christian och hans rapport. Och nu tar vi den första delen och jag förstår hur första och andra delen i rapporten hänger ihop. Jag menar, förstör vi elförsörjningen för privatpersoner, då är det inte så att industrin kan lutas tillbaka och säga att vi har inga problem. Det kommer att slå på industrin också. Jag kollade här igår. I Tyskland så är priset nu på ettåriga kontrakt. Ja, först måste jag göra en liten disclaimer, en parentes här. Va? Jag är egentligen ganska glad typ. Men jag har blivit den där riktiga dystopen i de här sammanhangen. Jag ber om ursäkt för det. Slut på parentesen där. Båda ni två har faktiskt gett oss glädjesiffror. Därför att idag handlar man ettåriga bundna priser på el i Tyskland för 10 kronor kilowattimmen. Det var bundet elpris kostar i Tyskland idag. Och det här är ju alltså marknadsbedömare, det är inte privatpersoner, det är marknadsbedömare. De som ska köpa in stora mängder el och säkra upp det för att sen kunna sälja vidare. De tror alltså att de kommer att kunna sälja elen vidare för mer än 10 kronor. Och eftersom vi nu har tappat överföring av el inom landet, för några år sedan när vi hade mer elproduktion i Sverige, då hade vi så mycket elproduktion att vi kunde förse Sverige med allt vi behövde. Vi kunde exportera så att exportkablarna var fullproppade. Och vi fick fortfarande el över till de svenska behoven. Då kunde vi hålla ett lågt elpris. Men om vi nu är i situationen att den totala produktionen inte riktigt räcker till för att både klara våra egna behov och exporten, då exponeras vi för omvärlden. För anta att du sitter med en liten dutt el här nu då på stranden i Trelleborg och du kan sälja den i Skåne för 1 krona och du kan sälja den i Tyskland för 10 kronor. Vad gör du? Ja, du skickar den till Tyskland såklart, va? Så funkar marknadsekonomi. Och då får ju skåningarna vackert pynta upp 10 kronor om de vill ha någon el för att den inte ska gå till Tyskland. Och det här leder ju till utjämning. Så att när överföringskapaciteten är väldigt stor och vi har ett grannland där prisnivån är skräckenjagande, då får vi vackert lov att betala det också för att få behålla elen i landet. Och där kan man se att 2020 fram till dess så gick den stora prisskillnaden, den gick mellan Skåne och Tyskland.
idag är den stora prisskillnaden lite norr om Gävle. Jag är född och uppväxt i Hille norr om Gävle. Där är jättehöga priser. Men åker man upp till Hamrånge, de bönderna, de betalar en tiondel så mycket eller någonting sånt. För där sitter elgränsen nu. Vi är exponerade för Tyskland. Och nu kommer vi tillbaka till Christians exempel. Din glädjeräkning, där ser du 3 kronor kilowattimmen. Om jag gör om din kalkyl med 10 kronor kilowattimmen, då hamnar vi i att en typisk normal svensk familj med normala inkomster, 2 vuxna som båda jobbar heltid, 2 barn och ett typiskt svenskt hus, de kommer under existensminimum när de har betalat skatten och elräkningen. Då har de 14 000 kvar i månaden. Och existensminimum för en sån familj i Sverige, om vi summerar de 4 personerna, är 23 000 kronor. De kommer alltså inte ens upp i 2/3 av existensminimum. Det här är ett scenario. Jag lovar inte att det blir på det viset. Men vi bör nog ha en beredskap för att vi hamnar där. Tack John. Då ska vi gå vidare. Och det du pekar på här, det är vattenkraft, kärnkraft och vindkraft. Och med alla fluktuationer som är vindkraften, så kan man bara säga att även om man nu bygger och bygger och bygger, de fluktuationer kan man aldrig ta upp i nätet med mindre än att man har en stabil kärnkraft och en stabil vattenkraft. Det kan man bara glömma. Det är väldigt mycket snack ute här. Vi kan klämma på si och så mycket terawattimmar utav vindkraft. Men vi behöver det andra också. Vi behöver alla kraftslagen. Sen den här elprismarknaden som vi har. Det känns ju inte bra att de som bor söder om Stockholm ska betala tyska elpriser för att vi ska kunna behålla elen i Sverige. Det känns ju inte bra. Men om vi nu kommer upp, om jag får bjuda upp på scen och för en diskussion. Vi måste hålla oss inom de svarta märkena här. Så, annars samlar vi inte på bild. Okay. Får jag bara säga, det är dystopiskt det du säger. Och jag, tyvärr håller jag med om nästan allting du säger. Men jag såg precis att det kommer vara en pressträff med finansministern och energiministern här. Bara en halvtimme. Så vi kanske får lite lösningar i alla fall. Ekonomiska lösningar. Ekonomiska lösningar. Ja. För privatpersoner. Mm. Kom lite närmare. Tror du Jan, att de förstår politikerna det här? Ja, det är konstigt. Han är ju upp från LTU, civilingenjör. Han borde ju fan förstå något. Mm. Jag önskar att jag kunde svara ja på den frågan. Mm. Får jag börja lite då med lite mina reflektioner när jag hör vad ni säger här. Så när man gör en sån här liten, det är ju egentligen inte en rapport, det är en promemoria. Så om man gör uppskattningar och ska titta in i framtiden, då vill man inte vara för järv i sina antaganden. Så att vi är väl medvetna om att när vi sätter 3, då gör vi det för att vara väldigt försiktiga. Hellre att backa lite och vara försiktig än att säga någonting annat. Men visst, man kan göra känslighetsanalyser, man kan titta på 10 istället. Så är det. Och det går ju att titta på olika nivåer och se vilka konsekvenserna blir. Och ja, visst, man kan ta och titta på 2020. Ja, visst, det var de siffrorna jag tog från SCB där. De hade ingen sammanställning jag kunde hitta där du hade vatten och alla de andra energislagen sammanfattat. Det kanske finns. Och visst har det blivit mycket mer vindkraft. Ändrar det på problemanalysen? Får jag fråga mig. Ändrar det på liksom den övergripande frågan här? Hur klarar vi elförsörjningen samtidigt som dessa projekt i Norrland ska få elektricitet till sig? Jag får inte ihop det. Och ja, jag tänker att om de här priserna börjar sprida sig uppåt dessutom, om det är så att vi inte längre skulle ha elpriszoner,
ja, då blir det väldigt dyrt med 80 terawattimmar. Och varför göra de här jämförelserna av olika storheter? Varför ställa Finland idag i relation till det som ska göras i Norrland? Ja, det är ju inte att säga att det ena är det andra eller att det kommer att se ut exakt så i framtiden. Det är bara en jämförelse för att få en idé om storheterna vi talar om. Hur mycket rör det sig om? Nu säger jag inte att det är mer eller mindre eller att det är omöjligt eller inte, men vi får en uppfattning om proportionerna. Jag tycker, Lina, du har rätt i det här med att så som rapporten eller promemorian är skriven så är skattenyttan inte helt tydlig. Den blir nog tydlig i det här samtalet. Om jag ska försöka tydliggöra den lite ytterligare så tror jag att en stor del av den svenska exportindustrin kunde byggas med hjälp av billig tillförlitlig el. Och en stor del av välfärdsstaten kunde nog också byggas med hjälp av den. Därför att det är en alternativ användning av resurser. Och börjar elsystemet att undermineras och inte tillförlitligt längre? Ja, vi ser varifrån ska de här 60 miljarderna då tas för att hjälpa hushållen att klara elräkningen? Ja, det är någon annanstans ifrån i samhällsekonomin. Så att där har vi kopplingen till skattenytta. Jag tror att när man läser promemorian så är inte det helt tydligt. Och då är det bra att vi har det här samtalet så att vi lär oss mer om det. Ja, samtal är viktiga, ja. Ja. Ja, men jag kan alltså varför det inte skulle spela någon roll om vi ser mer elproduktion än det som står i rapporten när det handlar om elförsörjning och elektrifiering. För mig är det en självklarhet. Ser vi redan idag projekt som är på gång och som är på plats så blir det lättare att klara elförsörjningen. Sen hindrar det inte på något sätt att alla de brister och fel som Jan påpekar också är utmaningar. Och jag håller med om det som du sa, Jan, att det är såklart att acceptansen för samhället som helhet är otroligt viktig för att vi ska kunna använda el även uppe i norr. Så jag tycker att den här utmaningen vi står inför nu, den är obehaglig, tycker jag. Men sen vad gäller det, du säger i ena stunden att man inte ska spekulera, vi använder låga priser, samtidigt som du själv spekulerar i att vi skulle göra nya elområden, det är ju, och hur det skulle påverka vårt projekt. Vi ser ju inte att vi skulle ha Sverige som ett, det är ju spekulationer. Men jag tycker det är viktigt, just det här med skattenyttan då. Det var därför jag gjorde den inledningen som jag gjorde. Vi har alla bidragit till att vi har det elsystemet som vi har idag. Det är våra skattepengar i princip som har lagts på olika sätt. Vi har också fått väldigt mycket nytta och jag ser att det kommer fortsätta framåt. Men i dagsläget nu då, för att bidra till att mildra de effekter som vi ser nu, kommande vinter, då skulle jag ju vilja att man använder skattemedel, eller att den här promemorian hade tittat på hur kan vi bäst använda skattemedel för att mildra effekten. Och då tänker jag att i det korta perspektivet så är det energieffektivisering som är det enda som kan göra att vi minskar vår användning och därmed får en lite bättre situation. På lång sikt måste vi ha en produktion som har mångfald av kraftslag, som tittar på funktionaliteten i elsystemet. Vi måste titta på överföringen, vi måste titta på vilka olika typer av tekniska lösningar som ska komma på plats. Men det kommer inte hjälpa den här vintern eller nästa vinter. Så på kort sikt, energieffektivisering, vad kan vi göra för skattepengar för att få best bang for the buck där? Det är tips att utvidga. Kan du vänta lite? Det tror jag är en bra poäng. Energieffektivisering. Det här med elproduktion som har ökat. Ja, det har den ju. Varför är inte det en del av lösningen här? Eller ja, det är väl en del av lösningen. Svaret på det är väl det som Jan har varit inne på och det som finns på bilden bakom oss här. Att det som byggs är ju inte pålitligt. Det som byggs är mer intermittent elektricitet och det leder till problem. Och det har ju bevisligen allt det som har byggts verkar ju inte ha löst så mycket av problemen heller.
Men här är det ju ändå så att det var ju en sak i det du sa, Jan, som var fel. Du säger att vi inte kan lagra el. Vi har ju historiskt lagrat väldigt mycket el i vattenkraften, i våra vattendammar. Vi skjuter när vi använder den för produktion. Den typen av lager som inte vårt företag, men som LKAB tittar på i vätgas, det är också ett sätt att lagra och skjuta användningen. Inte att putta tillbaka den i elsystemet, utan att producera mycket vätgas när det finns mycket vindkraft och att sedan använda den vätgasen när det inte finns mycket vindkraft i systemet. Så det går ju att lagra. Ja, men det jag sa att du kan inte lagra på sekundskala i, nej, i systemet. Inte, men, ja. Man kan använda el för att göra något annat som man sen gör. Det vill säga du kan använda el för att pumpa vatten eller spara på vattnet och sen gör du senare. Mm. Så jag ser inte det som någon avgörande kritik. Ja. Men är det inte också så? Jag ställer en fråga in till er. Och jag tyckte jag hörde från LKAB här när de ska göra järnsvamp. Det är ju en enormt behov av vatten som man har. Som man ska pumpa, som man då ska reducera syret i malmen för att få fram järnsvamp. Och det är ju någon kubikmeter, 2 kubikmeter för varje kubikmeter järnsvamp ungefär. Och så släpper man upp det där i luften också. Så då blir det ju en massa, det blir en annan växthusgas som kommer upp där. Nämligen vattenånga. Ja. Hur hanterar man det? Det cirkuleras ju. Ja, men vad säger du med vattenanvändningen? Det är ju, räcker det, vad har Luleå älv kvar något vatten för elproduktion? Det där får Lina svara på, det här kan jag för dåligt. Ja, men det här, vattnet cirkuleras ju i processen, det är inte så att vi använder vatten och att det förbrukas därmed. Vi använder vatten men det förbrukas inte, utan det cirkuleras. Den behöver du inte vara orolig för. Ja, men vattenlågan som, åker upp. Ja, den kondenseras ner tillbaka igen. Ja, men det är ju alltid så som Einstein säger. Det är ju bara loopar i energianvändningen. Ja. Men det är klart att det påverkar klimatet lokalt med en jäkla massa vattenånga uppe i luften. Ja, nej, det kommer det inte göra. Men... Ja, men en fundering här. Alltså, om jag hade haft ditt jobb, Lina, och sen såg jag bredvid mig fanns då SSAB och sen LKAB som ska göra järnsvamp och som då är ihoppolade med den största elproducenten, Vattenfall. Och så säger de att de ska ta mer än 50, ja uppåt 60 terawattimmar i anspråk uppe i Norrland, vilket motsvarar mer än hela den befintliga produktionen ifrån vattenkraft. Om jag var ett mindre nystartat bolag som ska göra stål här, då hade jag hade blivit orolig för att jag inte skulle få någon el till mig. Och vad skulle jag betala för min el? Eller? Det är de här diskussionerna som ni har valt att föra på debattplats. Jag har lite svårt att se det. Det är ju ändå så att vi har fått ett kvitto nu när vi har fått dragit in 2 miljarder privata investeringskapital. Ja. Du lägger inte ut så mycket pengar om du inte tror på projektet. De har all data i hur vi ser det här projektet. Det är väl det första som jag kan säga. Vi har bevis på att det finns lönsamhet i det vi gör. Sen är det så att det är 3 stycken mer eller mindre statliga bolag som ska göra i princip samma sak som vi ska göra tillsammans. Vi kommer ju göra först storskalig vätgasproduktion, elektrolys av vatten med jättemycket el. Sen kommer vi att göra fossilfri järnsvamp och utav den järnsvampen kommer vi sen göra fossilfritt eller grönt stål. Så vi har hela den här integrerad process från järnpellet till grönt stål. LKAB tittar på att göra vätgas och järnsvamp. Och sen ska de ta den i järnsvampen och kyla ner den och så skickar de den till SSAB som tar den och värmer upp den i ljusboksugnar och gör stål. Ja. Så de har en ointegrerad process som blir mindre energieffektiv än vår. Men på totalen så är det samma sak vi ska göra. Mm. De här siffrorna med elanvändning, jag kan inte riktigt stå och säga vad som stämmer eller inte. Hur mycket LKAB ska använda, hur mycket SSAB ska använda eller hur mycket det blir som helhet. Jag tror att det är lite dubbelräkningar i de här siffrorna. Men om alla planer som alla företag har slår in så kommer vi behöva använda jättemycket el. Men jag kan inte liksom avgöra om det stämmer eller inte.
De här statliga bolagen tycker jag har gjort världen en tjänst när de har satt igång det här projektet, när de har börjat driva det. De har varit en del i att grundarna till mitt bolag har fått sin idé och tagit fram sitt koncept. Vi kan också se att vi hjälper till att pusha framåt. LKAB har sedan vi kom på plats visat sina investeringsplaner långt fram, där det handlar om att ställa om hela sin pelletsproduktion till grön järnsvamp eller fossilfri järnsvamp. SSAB har skjutit sitt mål om att vara klimatneutrala 10 år bakåt i tiden, till 2030 säger de nu. Så vi har också påverkat dem i rätt riktning. Jag tror att det är väldigt bra att vi är många som jobbar med det här. Jag ser inte att vi är konkurrenter om annat än om elen, såklart. Och där kan jag se att vi är det projekt som har kommit längst. Vi har tillstånd på plats, vi har spaden i backen, vi håller på att bygga vår produktion. Så att, jag känner mig inte orolig. Nej, får jag skicka med er någonting? Det byggdes ett stort stålverk där uppe, Stålverk 80. Också på väldigt mycket visioner. Och jag är lite betänksam till att vi har för mycket av visioner, mycket goda visioner. Men att vi har en verklighet som också måste hänga med i framförallt elförsörjningen. För att vi ska kunna genomföra det här. Och när det gäller pensionspengarna från AMF, ja, men det är rätt lätt för en pensionsfond att stoppa in pengar i sådana här projekt. Därför att de förstår ju inte riktigt vad de stoppar in. Ja, men. Så det är ju min investerare. Det tycker jag inte. Vi kan inte prata så om dem när de inte finns här och kan svara. Nej, på. Det har varit en väldigt grundlig så länge så jag, nej, men, jag fattar vad det här är frågan om. Det har varit en väldigt grundlig genomgång av alla finansiärer som har tittat på att investera i vårt bolag. Jag tycker det är märkligt att man vänder sig emot att det görs privata investeringar på goda grunder i det här landet. Det är en sak att man tycker att statliga pengar inte ska användas till si eller så. Men när det är privat kapital som investeras och som bidrar till ökad tillväxt, sysselsättning, skatteintäkter, globalt minskade klimatutsläpp. Varför man ska vara emot det? Och hur tänker jag, hur ska man få bort det? Ska man förbjuda nyetablering? Nej, jag säger inte att det ska förbjudas någonting. Jag bara säger, jag är inte säker på att de har förstått och räknat rätt. Nej, okej. Okay. Det får vi väl se. Det får vi se. Ja. Jag tänkte, Jan och Christian, mer kommentarer? Eller har vi kommenterat färdigt? Får jag ställa en fråga då? Ja. Ja. För Jan, du har ju nu målat ut en bild av varför vi är där vi är idag och de problem vi ser idag, som jag i mångt och mycket delar. Vad är lösningarna framåt på kort sikt? Vad ser du att politiken, vad är din önskelista till kommande regering för att snabbt göra någonting? Ja. På kort sikt, jag är ledsen, det finns inga snabba lösningar. Vi har målat in oss i ett hörn. Det finns inga lösningar som gör annat än att putsa på marginalen som tar mindre än 10 år att genomföra. Det är sådana tidshorisonter vi har framför oss. Vi sitter så illa till nu. Så vad vi än ska göra för att få ner elpriserna radikalt och få ett stabilare elnät i södra Sverige, det tar minst 10 år, troligen mer. Jag är ledsen. Får jag fråga Jan, när man tittar på det här och det har ju också varit väldigt mycket visioner, optimism, att man måste göra det här med att stänga kärnkraftverk för att klara miljön. Nu får vi en backlash på det här, att vi kan inte klara ambitiösa projekt som grundstål och järnsvamp med tanke på att vi inte har kraften på inom åtminstone ett kortare tidsperspektiv. Jag skulle vilja ställa frågan, jag pratade med Hitachi. Och de är ju involverade i att starta upp de stängda kärnkraftverken i Japan. Och de har ju tar det ena kraftverket efter det andra. Återanvänder så mycket som möjligt, renoverar upp det och det första har tydligen gått igång. Skulle det kunna vara en väg här i Sverige att använda oss av det som redan finns och göra lite uppdateringar? Om man då tittar på all betong, all stål, allting, att helt enkelt komma in i ett cirkulärt tänkande.
Jag vet ju att alla ingenjörer drömmer ju, den våta drömmen är ju alltid någonting nytt som inte har prövats tidigare. Så fungerar ingenjör. Men liksom, ta den biten. Mm. Ja, vad bra då att inte jag är ingenjör utan fysiker. Nej, det går inte. Det är så att skillnaden i Japan, när man stängde ner efter Fukushima, då la man det i malpåse. Man höll anläggningarna i skick så att de bara skulle vara att återstarta. Så när man byggt om dem lite grann och så. Men man hela tiden håller dem beredda på återstart. Medan i Sverige, när vi hade nedläggningsvågen här för några år sedan, då sa ägarna att det blir ingen återstart. Det första man gör då är att plocka bort alla grejer som går att använda som reservdelar någon annanstans. Så stora delar av Ringhals 2 sitter nu i Ringhals 3 och Ringhals 4. Och där fattas det pumpar och ventiler och fan och hans moster. Och sen tvättar man anläggningarna invändigt för att få bort radioaktiva avlagringar. För då blir det billigare och enklare att riva det sen så småningom. Då måste inte personalen ha lika mycket skydd. Det behövs inte lika mycket robotar. Men när man har gjort de tvättningarna, då kan man inte vara säker längre på att materialen håller för tryckerna. Jag kan inte se den vd för ett kärnkraftverk i världen som skulle rusta upp de svenska reaktorerna och återstarta dem. Ingen skulle våga ta den risken. Så att det är nog faktiskt både billigare, enklare och snabbare att bygga nytt. Men det tar 10 år minst, troligen mycket mer än så. Men jag inser att jag svarade dåligt på din fråga här. Vad är min rekommendation till politiker då? Ja, det värsta är att jag blir ju rullad i kär och fjädra när jag säger det här. Så nu säger jag det igen. Det vi behöver är ett stabilare elnät i södra Sverige. Och det är inte jag som säger det, det är Svenska Kraftnät som säger det. Men de är ju politiskt korrekta, de är ju en myndighet, va? Så de säger att vi tycker om all teknik, men vi behöver planerbar el i södra Sverige. Men låt oss översätta det då till vanlig svenska. Planerbar el, det finns 5 stora tekniker i världen. De 3 fossila, kol, olja, gas. Sen kommer vattenkraft och sen kommer kärnkraft. Det är de som kan ha stora och tunga generatorer. Men vill vi nu inte öka våra koldioxidutsläpp, den snabba lösningen här är att bygga gaskraft. Men med tanke på gaspriserna idag och så vidare, näst snabbast att bygga kolkraft eller oljekraft. Mm. Men om vi inte vill ha fossila, då har vi alltså vattenkraft och kärnkraft kvar. Det finns ingen vattenkraft i södra Sverige att bygga, den är helt tagen i drift, tagen i bruk. Så vill vi ha ett stabilt elnät i södra Sverige, då kan vi välja på kärnkraft. Och det, alla politiker tycker inte om den slutsatsen. Får jag? Ja, Kirsten. Ja, en fråga till dig, Jan, som kan det svenska elsystemet på ett helt annat plan än vad jag kan det. Vad blir följden av en fortsatt expansion av vindkraften då? Om vi går tillbaka till det här med många små generatorer. Och det jag visar upp, det var någonstans en trend, en början 1998, och sen har den här tilltagit och kanske ännu mer sedan 2020-2021 nu. Vad blir följden om vi bygger ut med ännu mer vindkraft i både i Norrland men också i södra Sverige? Olika beroende på var. Gör du det i Norrland, där har vi fortfarande så pass mycket reglerkapacitet från vattenkraften att där kan vi klara större tillfälliga fluktuationer än vi kan i södra Sverige. Men det kommer att minska möjligheten att överföra ström från Norrland till södra Sverige. Och ju mer vi bygger, desto mer kommer det att minska de möjligheterna att göra det stabilt. I södra Sverige så skulle det betyda att vi kan få lite mer energi vissa dagar. Men det skulle flytta hela elsystemet närmare kollaps. Så det blir alltså mindre stabilt om vi ökar vindkraften i södra Sverige. Ja, nej men, jag tycker att det är bra. Jag gillar inte den här polariseringen som gärna blir när vi håller på att prata kraftslag. Det vore bra om vi pratar funktionalitet, vilket du också har gjort mycket, Jan. Jag tycker att vi ska stanna där. Jag tycker att vi ska låta experter, myndigheter, men även sådana som du, vara med och bidra i vad är det vi behöver för att elsystemet ska fungera. Vi kan redan idag säga att elsystemet, precis som samhället i stort, mår bra av mångfald. Att förlita sig på ett enda kraftslag eller 2 kraftslag gör det mer sårbart. Vi vaknade i morse till nyheten om att Ringhals 4 kommer vara ur drift i 4 månader, 1100 megawatt. Inte ens kärnkraften, som jag tycker kan vara en helt okej bidrag i den fossilfria elsystemet, är
helt utan fläckar. Så vi mår bra av mångfald i elsystemet. Vi ser också att det som byggs idag på marknadsgrunder är förnybart. Det är vindkraften, för det är det billigaste. Så då, låt oss då titta på hur kan vi få in så mycket vindkraft som vi ser. Vad är det för funktioner vi behöver i elsystemet för att klara av det här? Hur kan vi förbättra överföringen? Finns det andra sätt som vi på kort sikt kan göra det? Och låt oss se över vad elsystemet behöver för funktioner framåt. Och där tar det vidare. Sen kan jag ju vara glad att se att både i elproducentbranschen men också i politiken idag så tycker jag att fler och fler faktiskt gräver ner de här stridsyxorna kring olika kraftslag. Och det gör i alla fall att jag känner lite tillförsikt på sikt om att vi ska kunna lösa på sikt. Men här och nu så delar jag tyvärr din bild om att det är svårt för södra Sverige. Får jag en snabb replik på den? Ja. Jo, det är ju så att man hör ju ofta i media att vindkraft är billigast. Ja, jag brukar säga att allting blir billigt om någon annan betalar. Jag satt i OECDs vetenskapliga kärnkommitté en gång i tiden. Den gjorde en utredning 2011 där man tittade på vad produktion av el kostar och vad elnätet kostar. Har man stora, tunga, centrala anläggningar, stora vattenkraftverk, kärnkraftverk, kolkraftverk, you name it, då kostar elnätet ungefär lika mycket att bygga som själva produktionen. Om man istället har distribuerad produktion, utspridd på många platser, strunt i vad det är för någonting, små vattenkraftverk, elda biobränsle, vindkraft, solceller, you name it, då blir kostnaden för nätet 3 gånger så stor som det blir när man jobbar med centrala. Man måste helt enkelt dra väldigt mycket mera elnät. Och strömmen måste kunna gå i båda riktningar istället för att gå från ett håll och ut. Och det kostar väldigt mycket mer. Så det här, den här myten om billigheten hos vindkraft, därför att man bara tittar på vad kostar att smacka upp en vindturbin och dra en väg ute i Norrland. Men man tittar inte på vad elnätet till det kostar. Och den hamnar på din näträkning. Den hamnar inte på det elpris som de budar in till Nordpol. Och därför ser det billigt ut. Ja, Christian? Jag vill gå tillbaka till det här med, om vi nu tar vindkraften och den här inneboende intermittenta naturen i energislaget. Så det talas ju om den här sortens då vätgaslager. Och den här siffran med 60%, den fick jag från dig i någon mejlkonversation, Jan. Med överföringsförlusterna. Kan du bara förklara för mig en gång för alla hur mycket försvinner när du lagrar med vätgas? När du använder vätgas, du har en viss mängd el och så kör du genom elektrolys och så får du vätgas. Sen tar du den vätgasen och eldar i en gasturbin. Du har en verkningsgrad på ungefär 0,7 i första steget, ungefär 0,4 i det andra. Så då hamnar du på 0,3 ungefär. Så att jag skrev nog att 60% försvinner, inte 60% blir kvar. Så det är egentligen snällt att säga att det är 60% kvar. Tre delar el in ger en del ut. Men, kan jag få ge en komplettering? Ja, jag kommer in här. Jag skulle ställa, Jan. De här 6 kärnkraftverken som man har skrotat ut. Mm. Hur mycket pengar har man egentligen skrotat? Det är också fråga om skatten ut. Men nummer 2 är när det gäller vindkraften. Jag har ju hållit på med SKF under många år. Och vi har byggt provningsutrustningar nere i Tyskland. För att testa lager till vindkraftverk. Och det som är i växellådorna. Ett vindkraftverk har en livslängd på högst 20 år. Jämför det med en kärnkraftverk. Jämför det med vattenkraftverk som man kör 50, 60, 70 år. Vi måste också titta på den förväntade livslängden. Ja, får jag ta den alternativkostnaden här nu då? Jag gjorde en liten kalkyl när jag skrev min bok där jag utgick från att de 12 svenska kärnkraftsblock som byggdes skulle köras på marknadsmässiga villkor och man skulle gradvis modernisera och hålla igång dem och effekthöja lite grann utifrån vad vi har lyckats med i olika anläggningar i Sverige och Finland. Hade vi gjort det, då hade vi inte behövt bygga någon vindkraft alls. Då hade vi haft mera el idag i Sverige än vad vi har totalt sett efter att ha stängt ner halva kärnkraftsflottan och byggt en massa vindkraft.
Vi har lagt ner ungefär 200 miljarder kronor på direkta subventioner till vindkraft i form av elcertifikat. Det har inte varit officiellt på skatten, utan det har ni fått betala på era elräkningar. Så det har inte passerat skattsedeln då. Vi har lagt ner ungefär 80 miljarder på forskning vars enda syfte har varit att hitta på vad fasen som helst så vi kan lägga ner kärnkraften, och med mycket magert resultat. Vi har fått bättre värmepumpar, det får man ge dem, men i övrigt så har det varit väldigt mycket pengar till väsentligen ingen nytta. Och det är jobbigt för mig att säga, för jag älskar ju forskning, jag är ju gammal forskare. Sen räknade jag på ett elpris på 35 öre, för det var snittpriset 2015-2020. Om vi tittar på hur mycket el vi lät bli att producera för vi stängde av de här anläggningarna innan deras förväntade livslängd då, där rökte drygt 300 miljarder. Så här vi alltså blåst ungefär 600 miljarder i onödan med de elpriser vi hade då. Med dagens är det helt andra nivåer. Men då har jag ändå räknat konservativt på livslängden, därför att vi har lärt oss idag, vi trodde när kärnkraften var ny att de skulle hålla tekniskt i 40 år, men efter 25 år skulle de kosta så mycket att underhålla så skulle man bygga nya. Det var därifrån 2010 kom för övrigt. Vi vet idag att även gamla grejer ritade på 60-talet och driftsatta på 70-talet går att köra i 80 år. Det är många anläggningar i världen som har tillstånd att köra dem i 80 år. De flesta finns i USA och man bara underhåller och så vidare. Och hade jag tagit med det i kalkylen, jag hade blivit mycket större summor än så här. Så du kan multiplicera med faktorn 3-4. Det är 800 här. Ja, och ser vi det på, ur samhällsperspektiv. VSP och Pöyry har var för sig gjort olika utredningar. Om ni tittar ut genom fönstret där ser ni en stad som heter Stockholm. Stockholm har svårt att expandera på grund av att vi ont om el. Tar man deras utredningar av hur mycket vi tappar i produktivitet på att vi inte får fram el och vi inte har tillräckligt mycket. Investeringar uteblir, vi får skjuta på byggandet av tunnelbanor och så vidare. Ja, då är det flera tusen miljarder vi pratar om. Och bara för att sätta det i perspektiv, vi är lite oroliga för att brottsligheten ökar i landet, i alla fall den riktigt våldsamma risken att bli skjuten på gatan. Hela rättssystemet i Sverige kostar ungefär 50 miljarder om året. Polisen, domstolarna och finkorna. 1000 miljarder, alltså 20 års rättsväsende. Det är sådana summor vi pratar om. Ja, stora summor. Yes. Det råder enighet är om att energipolitiken bär ett stort ansvar för där vi är idag och att energipolitiken är viktig, spelar stor roll för vad vi ska framåt. Kan vi inte prata om framåt? Jag tycker att den här liksom bilden av varför vi är där vi är, det finns en enighet om det. Så den tycker jag. Sen skulle jag vilja säga att elcertifikatsystemet har kostat dig och mig via elräkningen. Men vi har också njutit av lägre priser till följd av den elproduktion som har kommit in i systemet. Så det måste man ta med i den totala beräkningen där. Det har inte bara kostat pengar. Men sen så skulle jag vilja säga det här med vätgas och el och verkningsgrader hit och dit. Det som jag sa när jag i min kommentar, det är ingen i Sverige idag skulle jag säga som tittar på att använda el för att göra vätgas för att sedan göra el igen. Det som vi gör, det är att ta el och göra vätgas och sedan ersätta fossila bränslen. Vi reducerar järnmalmen med vätgas istället för kol. Den sättet att använda vätgas är ju egentligen det enda sättet som vi ska använda vätgas, om du frågar mig. Om du tittar på effektivitet. Och jag känner stor oro för att man globalt vill använda vätgas till allt. Det är alltid så, när det kommer någonting nytt så blir det lösningen på alla världens problem. Och det är inte vätgas. Men just i de här sektorerna som har svårt att bli av med sina koldioxidutsläpp på andra sätt, så spelar vätgasen en helt avgörande roll. Ja. Får jag bara säga, om vi tittar framåt, vi behöver bara titta på bilden bakom här. Vi löser inte problemet med mycket mer vindkraft och en jättesatsning där, utan vi måste satsa på, och då finns det med egentligen bara kvar, sätta igång med kärnkraft. Det är vad du säger. Vi kan inte rusta upp det vi har lagt ner, utan det är frågan om att bygga nytt. Och då är det frågan om tidshorisonter på 15 år. 10, 15 år, 20 år. Något sånt. Ja, det är rävsaxen vi sitter i faktiskt. Med en energipolitik som är förd och alla lovvärda satsningar som vi vill göra på grönt stål och annat.
där vi behöver el. Mm. Vi ser ju att vår investering kommer komma på plats och att det finns elförsörjning för att täcka den med det som finns idag. Mm. Jag hoppas du har rätt. Jag är inte säker på det. Siffrorna visar det. Men det är bra med optimism. Mm. Ja. Nu får vi avrunda det här och vi stänger sändningen. Jag hoppas ni har fått mycket mer information. Mycket att ta med er och ni kan ju också gå in på vår hemsida och se på konversationen där som är igång. Jag är ganska övertygad om det. Så vi tackar alla åskådare som har varit inne här och följt oss. Och med det så lämnar vi ordet